Hon började sin proffssatsning som 15-åring. Sedan dess har hon radat upp medaljer och världsmästartitlar. Nu med det stora målet att ta sig till OS och Paris nästa sommar. I det här avsnittet möter jag landslagskanotisten Melina Andersson. Hon vill ju vara bäst, så ja, men hon är redan historisk med 4 VM-medaljer på VM-maraton, så jag tror det har en särlig plats i Melinas hjärta, maratondistansen där. Det är väldigt kul att se. Jag har varit med sedan hon var junior då. Det har hänt väldigt mycket, men redan då kunde man ju se att det fanns, att hon hade något extra liksom. En medalj på OS är ju det som lockar mest just nu. Men det är också främst för mig att bara se hur bra jag kan bli. Alltså hur bra kan jag bli på att paddla kanot? Det är nog det som är absolut störst av allt ändå. Ja, och då börjar en ny vecka. Vecka 43. Och måndagen här startar med lång paddling för liksom att lösna upp och börja veckan på ett bra sätt. Jag gillade ju bara att hålla på med idrott överlag, men jag hittade ingen så sport som jag kände att jag ville lägga ner jättemycket tid på. Men så testade jag kanot och ja, tyckte att det var lite kul, så jag tänkte att jag kan gå på kanotskolan också och bara ja, se det som en liten sommarlägergrej liksom. Och så fick jag lära mig där att man kunde tävla och ja, de som var ledare och så här på kanotskolan var ju väldigt vältränade och ja, såg starka ut liksom, och det inspirerade mig. Så då kände jag att shit, jag vill hålla på med kanot, för då blir man stark. Så då började jag med kanot liksom. Tre, två, ett, japp. Fan, det är bra. Avslappnad och fin. Ja, jättebra, Melina. Ja, det är bra, Melina. Fokusera på att hålla rotationen fram där på höger sidan. Du vill inte rotera för tidigt. Där ja, jättebra. Så den här träningen kan man säga, det är kanske många som tycker det är tråkigt, och så det är bara distans och det är det som kräver speciellt mindset också, att det inte bara är träning som är liksom hänger ihop med action och det här liksom basträningen som egentligen bygger fundamentet till att göra det möjligt, och sådana grejer som Melina gör jättebra och klarar. Nej, men det betyder jättemycket av David som tränare. Han kom in där 2021. För då jag började ta alla medaljer och ja, den här nervositeten också började försvinna med hjälp av honom. Så att jag ja, alla medaljer och tacka honom för egentligen att han kunde hjälpa mig och låsa upp det där sista liksom. Ja, men det är ju drömmen för en värd tränare, tänker jag, att man gärna vill träna de bästa i världen och att man också kan stötta dem, att man har vad säger man, kunskaperna och kunna jobba med så bra utövare. Det är ju drömmen för en värd tränare. Ja, bra. Ja. Lugnt och fint. Ja. Nej, vi pratade om, jag har inte sett dig ramla på träning, men det kan vi ju fixa idag, så det kommer med på på filmen. Nej, jag tror det var typ 6 år sen sist liksom. God morgon. På vissa tävlingar så kan det börja liksom flera dagar innan att man börjar känna sig motiverad till och ja, att man vill göra bra liksom, eller så känner jag i alla fall, att ja, men nu vill jag verkligen få till det där perfekta loppet. Så då är det mer en sån liksom typ av nervositet för att få till det bästa loppet mer än att vara så rädd för att tävla liksom. Så det blir mer en positiv nervositet tycker jag. Men och sen precis innan så ja, i värsta fall kan det vara lite så här illamående när man vet att det är jätteviktigt liksom, att det är OS eller inte eller så här. Ja, då blir man ju
eller jag i alla fall blir lite illamående nervös liksom. Men inget jag inte kan hantera, utan oftast är det ju positiv nervositet för mig nu, så det är bra. And we line up now for the two K1 races. One of the big players there, Kahalmi. I can see her leading the first lap at some point. Bedek and Sletjo, both contenders. Then Fink and Otero. Melina Andersson, one of the really big names. Hur var det att komma ut och vara defending champion? Ja, det var ju lite nervös för faktiskt. Men vill man vinna så måste man ju tro på sig själv. Då kan man inte hålla på och tveka, för då kommer man ju i ett maraton som det där var definitivt att förlora. As we all know, coming into this event, Melina Andersson is our world champion. This is going to be a great show. Och som sagt, Melina hade haft utmaningar med axeln innan den tävlingen, och det hade varit VM-sprint veckan innan, och så det var ganska stressigt, för det var ju det här med OS-kvalifikation som hade varit liksom det viktigaste i den veckan. Barrios closest to us. White flags up and away they go. This, strap yourselves down. This is going to be a bumpy ride. Top of your screen, Christina Bedek isn't making too much ground. She's got to get across to Andersson in the blue boat. Andersson Kisley flying at the top. Through goes Andersson on Kahalmi. It's going to squeeze Kisley into the back. It's going to be a little bit tight for a moment here. She's only inching up on Andersson, but she's going to get there, I think. But it's an all-in effort. Kahalmi's going to the front. Easy move for Kisley. There was nothing to challenge her on her way across to that V. Hon som hade varit världsmäster året innan, Melina vann första gången. Jamen, hon var liksom första utmanare, och det var många som hade pratat om jamen, hon hade haft otur på VM året innan, och så det var ju en tuff fight, och hon var i alla fall på topp, för hon hade ju liksom satt sig för också att vinna genvinna sitt VM och så It's Barrios running first. Barrios, the big winner on the portage. Where's Andersson? Andersson out on the right. Out on the right. But it's the Van der Kisley show now. I can't believe Anderson's not having a go, at least. And there we go. Boom. There goes Andersson on the outside. Kisley's going to hold her off. Hungarian's going left. Swede going right, along with Barrios. Kisley's getting squeezed at the back. Plenty of room, there's plenty. She's good, she's out. A favour, whoever gets in first from this, and it looks like it's Andersson. Kisley in a spot of bother. Andersson away, and away quickly. I think it's go, go, go time for Andersson. 125 metres to go. Melinda Andersson, your world champion, holding all the cards. Van der Kisley. Kisley's still got a little bit extra, I think, from here. She's just going to have to time it right. It's going to be extremely tight. It's about now or never. Andersson. She's running out of time for this. This is a champion performance from the Swedes. Melinda Andersson comes down to the line to take gold in the women's short course. Three happy medalists. What an amazing race. Yeah, it was really tough. It really was. Did you expect this? Yes. And your gold medal and the world champion, representing Sweden, Melina Andersson. Det sværeste eller svåraste er jo at forsvare et VM-guld, og alle forsøger at gå efter en, og de ved, hvad man kan, og så det kan ske svårt at gentage den bedriften. Vi brukar börja ny vecka med ett återhämtningspass. Och sen kör vi lite hårdare på eftermiddagen. Julafton och födelsedagar och sånt där, vad tycker du om sånt då? Nej, men då tränar jag som vanligt liksom. Ja. Det är lite extra så här, så på julaftonskvällen har vi inte träning liksom. Mm. Men då kanske vi har kört dubbelt pass på morgonen. Ja. Så, ja. Jag tycker inte det är jobbigt. Alltså, jag tycker om så mycket att paddla liksom, så att jag tycker inte det är jobbigt. Jag tycker det är kul. Vill man vila så får man ju, men
samtidigt där man lägger in, det är där man får ut liksom. Så tänker jag. Så jag kör alla dagar liksom. När det gäller träning, liksom hon är den som bara kör och kör och kör. Och på tävling har vi sett på de här långa loppen att hon är inte bara superbra på att paddla. Sen upp med kanoten, springer med den och springer fortast av alla. Liksom, att, ja. Mm. En grym motor där. Liksom. Hon är lite sån som skulle kunna bli bra på väldigt många olika idrotter, skulle jag säga. Och hon är beredd att göra jobbet. Det är ju kanske en av de viktigaste ingredienserna i det hela. Du har ju minst sagt en otroligt hög motivation för att kunna träna varje dag, hela året om, säsongen ut. Vad är det där lilla extra som gör att du verkligen biter i? Jag vet inte. Jag tycker att det är kul att paddla bara. Jag tycker att det är kul att träna och kul att röra på mig. Så att jag ser det inte som att det är jobbigt. Liksom. Jag känner inte att jag behöver supermycket motivation till att göra det, utan det, liksom, det faller sig naturligt tycker jag. Får din tränare eller dina familjemedlemmar på något sätt hålla dig tillbaka lite, att nu får du lugna ner dig lite här? Eller? Ja, det är mer där än, det är inte så ofta jag behöver någon knuff framåt liksom, att jag ska ta mig till träningen, det händer väldigt sällan. Utan det är i så fall mer att ja, men, nu får du ta det lugnt liksom, och kör det som står, inte kör mer liksom. Så det är mer så. Om inte jag skriver i programmet att det finns vila, så finns inget vila för Melina. Och det är hon som, jamen som sagt, hon har det här jättestora drivet som gör att hon, även att hon är sliten och så, jamen som sagt, det här energinivån, det är högt. Framåt här nu så är det inget som är klart än, men ditt stora mål just nu är ju att ta dig till OS i Paris nästa sommar. Vad säger du själv om det där? Alltså det är mitt stora mål. Jag har satsat allt mot det. Och jag kommer fortsätta satsa allt mot det. Ja, alltså hon har ju redan visat nu på när det var OS-kval internationellt att hon kunde prestera när pressen var som högst. Men det är ju det som kommer krävas. I första hand är det ju att säkra den här OS-kvalifikationen och säkra platsen där. Och försöka vinna medalj på OS, det måste ju vara drömmen för alla. Hur känns det att bara höra OS i Paris 2024? Ja, men det är en magisk känsla. Jag har ju väntat väldigt länge på det här. Så att, och det är inte bara, för mig är det inte bara OS i Paris och bara vara med, utan ska jag vara med så vill jag vara med i medaljstriden. Liksom.